Något bjussigt om mig. Sex! Sex, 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 sex! Nu var det länge sedan jag slickade en pung. I'm a fucking bitch. Hej kändis TV! Idag så ska ni få följa med mig på finalfesten av Paradise Hotel 2016. Häng med! Var det här du sa förut? Ja. Okej, okay, wow. Jag förstår att du sa att det skulle vara jobbigt att gå ute med, men... Det är nice. Det är nice. Nej men gud, vi har ju den andra vinnaren här. Kan vi få prata med dig? Hej! Hej Anna! Hur känns det idag? Det känns jättebra! Är du lite full? Kanske. Nej, Alex tycker nämligen lite. Alltid om mig mycket mer när han är full. Ja, det är samma på dig. Alltid såhär, Bettinas, alltså såhär, antingen så hatar hon mig eller så älskar hon mig. Och det är typ när hon har fått i sig några drinkar, det är då hon bara, Alex du är så bra. Sen bara, nykter, fan jag hatar dig. Så är det faktiskt inte. Hur är du egentligen? Alltså jag vet hur jag använder min käft, jag kan prata. Och den bilden kommer inte fram om ni i huset. Här har vi då mannen från Götelaborgarna. Men gud, det där var roligt. Kul att träffas, kul. Vad hände för dig? Nej, jag har kört hela vägen från Göteborg nämligen. Och jag kom fram för 2 timmar sen. Och sen bytte om och sen direkt ut. För att hälsa på er. Men du, var det riktiga känslor du hade för Johan inne i huset? Ja, det var riktiga känslor jag hade för honom. Absolut. Men fortsatte de efter programmet? Ja, mina känslor fortsatte efter programmet. Vi träffades ju i några månader. Men sen drog jag till Rådås och körde på sitt. Så då stannade jag kvar hemma och sen skildes vi som vänner. Du, kan inte du berätta något som kändis-tv-tittarna inte vet om dig? Något lite bjussigt. Något bjussigt om mig. Oj. Du får inte säga att vi sov ihop i natt. Vad säger du? Att jag var då? Så du får inte säga att vi sov ihop i natt. Nej, det tänker jag inte säga. Hur sa du? Du kan ju säga om det är någonting du vet om mig. Okej, jag kan säga så här. Alex Moa verkar som att han alltid är så här, alltid är rek och sådär. Men på midsommar så fick jag hålla honom så här hela vägen bort till hans hotell för att han inte skulle ramla. Okej, okay. Ja, det är sant. Tack. Tack för det. Alltså jag må försöka alltid vara nykter, men jag har vissa stunder då det går lite över gränsen. Och förra midsommar på Rådås så hjälpte faktiskt Bettina mig till hotellet, för jag var helt, alltså jag var... Jag hade druckit alldeles för mycket. Om du hade fått ändra på någonting du gjorde inne i huset? Är det så att jag måste ändra på någonting, då hade jag varit mig själv mer. För jag var inte mig själv för 5 år. I'm a fucking bitch. Vad är det äckligaste du gjort? Ja, oh, vad är det? Va? Slicka pung. Ja, slicka pung då. Nu var det länge sedan jag slickade en pung faktiskt. Det var det. Men vi slickade ju aldrig en pung, så jag tror du blandade ihop det med egna. För vi... Men jag tänker att det var mycket pung i alla fall. Ja, men jag tycker att det finns en viss tjusning i att kanske lägga upp en shot och sen då dricka den ur pungen. Där, vad hände egentligen igår i Studio Paradise? Ja, igår, alltså jag vaknade och kom inte ihåg någonting. Jag kom inte ihåg att jag medverkade i Studio Paradise. Så jag bara, okej, jag måste se det här programmet. Så tänkte jag, kommer jag våga? Och så man ser att jag är så full. Alltså, gud, det var alltså bara så. Hur du hälsar. Hej! Jag vet, och så sitter jag typ helt så här. De bara, Ida, du måste sitta upp. Jag bara, aha, måste man det? Jag dansade i duschen. Ja. Jag tänkte ha lite kul i duschen. Ja. Sen när jag skulle gå till duschen så trillade jag. Och så skulle jag ta emot med min hand. Ah. Så jag slog sönder en hel lampa. Nej, gud. Och skar upp hela handen. Nej. Jag har sagt hela kvällen, jag ska dansa Robinson. Ja, vi har något spaghetti här. Och sen, jag kan inte göra den här, du vet. Jag kan inte göra den. Nej. Så den måste jag... Ja, den är inte bra. Jag
Jag orkar faktiskt inte ikväll. Ikväll är jag helt ledig för en gångs skull. Är det så att alla ni killar tycker att alla tjejer är lite sämre? Nej, jag kan säga så här. Hade du stått där så hade jag dött direkt. Jag bara, alltså du till exempel. Så att det handlar inte om tjejer sämre än inte. Nej. Utan det handlar bara mer om att... Det var just detta tillfället, tänker du? Anna sågs inte göra mycket. Det var det som problemet. Okay. Till exempel du manglade för att vara kvar. Där har du en sann vinnare. Gratulerar förresten, jättefint. Ja, du vann. Det förtjänar du faktiskt. Det var alltså jättetippat att du skulle få den. Tycker du det? Ja, garanti. Garanti, ja. Jag var inte så säker. Men jag blev så du förtjänar den, du förtjänar den. Jag vill höra lite. Vad har hänt i ditt liv sen Paradise Hotel spelades in? Jag jobbar för fullt. Det är det jag gör. Jag gör typ ingenting annat. Vad jobbar du med? Jag jobbar som säljare. Och sen tränar jag. Gymmar hela tiden. Är det därför du är så snygg eller? Ja, snart så. Inte än. Jag är inte där än. Saga, hur länge sedan var det vi sågs? Vi satt och snackade om hur länge sedan det var vi träffades. 2 år sedan kanske? Ja. 1,5. Och nu är vi jättebra vänner. Ja. Oj! Ja. Är de kanske mer än vänner? Everything comes rushing back. Yes. Ni alla borde hänga med kändis-tv. Vi alla älskar er. Vad säger du aldrig nej till? Sex. Sex, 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 sex. Ja. Yeah. Ibland säger jag nej till sex, men inte ofta ska ni veta. Nej, men jag säger aldrig nej till att dansa.